ekvationslösning. För att kunna lösa en ekvation så ska man gå igenom steg. Det finns precis planerade steg att gå igenom för att kunna lösa en ekvation. Och vi tar som exempel ekvationen 3x minus 2 är lika med 2x plus 4. Och visar jag nu hur det här ser ut med klossar. Vi har på ena sidan 3x och minus 2. Och på den andra sidan har vi 2x och plus 4. Nu var ju idén med den här ekvationen att man tar bort lika mycket på båda sidorna. Och i det här fallet så har vi ju genast som vi kan ta bort 2x från vardera sidan. Det finns 2x att ta bort på vardera sidan, vardera ledet. Och nu är det nya då att hur vi antecknar det här. Och då har vi en metod som inte används alls i alla länder, men nog i fler länder än Finland. Det är den så kallade väggen. Det vill säga man drar ett rakt streck, den här väggen, efter ekvationen. Och där bakom, efter väggen skriver man det här, vad det är man tänker göra. Det vill säga vi tänker ta bort 2x minus 2x. Och om jag nu först gör det där med klossarna, tar bort 2x på var sida. Så ser vi där vad vi får kvar. Och det var vi alltså, det var man nu ska räkna är att man ska ta bort 2x från vänstra ledet och man ska ta bort 2x från högra ledet. Och nu tänker jag rita det här med pilar riktigt. Det gör man inte vanligen utan jag gör det nu för att riktigt visa vad man gör. Man tar bort 2x både från vänstra ledet och från högra ledet. För det med klossarna också tog vi ju bort från båda högarna, tog vi bort 2x. Och då räknar jag vänstra ledet, 3x minus 2x ger x. Så där blir x minus 2 kvar på vänstra ledet. Och vi valde ju att ta bort de där 2x för att få bort xerna från höger. Så de försvinner och kvar har vi 4. Till nästa vill vi ju ha bort de här minus 2. Så att vi får x ensamt. Väggen. Och man litar ofta de här väggsträckorna under varandra så här och ett litet stycke vidare från ekvationen att det blir lite tomt emellan, att det blir lätt att läsa. Och den här minus 2 får man ju bort genom att lägga till 2. För minus minus 2 blir ju plus 2. Och med klossarna ser det ju ut så att vi lägger till 2. Plus klossar på vardera sidan. Och då får vi de här nollparen till vänster som försvinner. Där i själva ekvationen med uträkningarna så räknar vi på vardera sidan plus 2. Minus 2 plus 2 tar ut varandra till vänster. X ensatt där och 4 plus 2 ger 6 på andra sidan. Och den här kontrollen som man alltid kan göra med en ekvation. Det är väldigt sällan i matematiken som man kan kontrollera sitt svar så det är till 100% och det kan man när det gäller ekvationer. Så det är ju att räkna ut att nu när vi bestämmer att x är 6, väger det faktiskt jämnt då? Vad väger vänstra ledet? Vad väger högra ledet? Och vänstra ledets värde blir ju 3 gånger 6 minus 2, alltså 16. Och högra ledet 2 gånger 6 plus 4, också 16. Bra, då vet vi att det här är rätt svar. Här har jag ju nu både visat med klossar och skrivit sådana extra pilar. Så här stort brukar man ju inte vanligen räkna. Så jag ska ta ett exempel var jag visar så där så kort som man brukar skriva. Och här tar jag med lite negativa tal också. Minus 5x plus 4 är lika med minus 6x plus 1. Och då vill jag med, börja med att ta bort, eller först ska jag börja med att besluta på vilken deras lede, i vilken deras lede ska jag samla variablerna och i vilken deras lede ska jag samla konstanterna. Och i princip så här för att komma lätt undan så är det att man ska samla variablerna där var man har den större koefficienten.
Och minus 5x är ju större än minus 6. Så vi samlar variablerna till vänster. Och då samlar vi konstanterna till höger. Och det betyder att jag ska börja med att ta bort x-termen från konstantsidan. Så jag ska börja med att ta bort minus 6x. Och det betyder att bakom väggen skriver jag det jag vill ha bort med motsatt tecken. Så när det är minus 6x jag vill ha bort, då skriver jag här plus 6x. Sen räknar jag vänstra ledet plus 6x. Och då, det här är de facto den enda direkta uträkningen jag måste göra. Jag ska räkna minus 5x plus 6x. Det blir x. Fyran behöver jag ju inte räkna någonting med. En konstant kan inte ändras då när man har ett x, en x-term bakom väggen. Då är det bara x-termer som kan ändras. Och där på andra, till höger, vi valde att ta plus 6x för att minus 6x ska försvinna. Så det är liksom helt klart att den där minus 6x försvinner. Har man skrivit korrekt så behöver man inte räkna det. Och kvar blir bara etta. Så den enda direkta uträkning man måste göra var minus 5x plus 6x. Sen till nästa vill jag ha bort konstanten från variabelsidan. Jag vill ha bort plus 4. Då tar jag väggen och med motsatt tecken minus 4. Och så räknar jag direkt med huvudräkning. X står ju kvar. Plus 4 ville vi ha bort så vi har valt minus 4. Det borde vara helt klart att plus 4 försvinner. Vi ska inte behöva räkna det. Den enda uträkning vi måste göra är 1 minus 4 som ger minus 3. Så i varje steg, om man skriver rätt bakom väggen, då finns det bara en enda uträkning man behöver göra i varje steg. För sen har vi därutöver har vi sådana som står kvar som de är, som inte blir berörda i det steget, och sen det som ska försvinna. Och det som ska försvinna kan vara bra att kolla att man har motsatta tecken och så här, men det ska ju inte vara någonting som man direkt behöver räkna. Kontrollen. Minus 5 gånger minus 3 plus 4 blir 19. Och på högra, i högra ledet minus 6 gånger minus 3 plus 1 blir också 19. Ännu ett exempel. 8x plus 3 är lika med 7x minus 10. 7x. 7 är den mindre koefficienten så jag ska ha bort 7x. Bakom väggen skriver jag 7x med motsatt tecken minus 7x. Den där första där, 8x minus 7x, är igen den enda direkta uträkning jag måste göra. 8x minus 7x blir x. Trean står kvar. 7x försvinner automatiskt. Minus 10 står kvar. Och nu är det trean vi vill ha bort där från x:s sida. Motsatt räknesätt minus 3. X står kvar, minus 3 tar ut plus 3 och det enda vi måste räkna är minus 10 minus 3 som ger minus 13. Kontrollen brukar man inte vanligen skriva upp så här långt som jag har gjort hittills. Man får ju använda räknare, så antingen om det är enkelt kan man räkna med huvudräkning, annars slår man in på räknare 8 gånger minus 13 plus 3. Det blir minus 101. Och då skriver jag upp den här minus 101 någonstans i marginalen. Bara för att jag inte ska behöva komma ihåg den. Men jag behöver inte skriva upp hela uträkningen. Men jag har skrivit upp den här minus 101 så jag inte behöver komma ihåg den medan jag räknar högra ledet. Sen räknar jag högra ledet 20 gånger minus 13 minus 10. Och det blir också minus 101. Så det var rätt lösning den här minus 13.